Är alla redo nu då? Ja! Ni som är nya, ni kör utan shorts. Ja, då kör vi, kom igen! Kom igen grabbar! Kom igen grabbar! Varsitt track. Bana 1, bana 2. Bana 1, bana 2. Bana 3. Bana 4, glöm inte boll eller? Alla tittar på detta klippet, det är jättelikt din syster. Det är typ samma hår, samma... Det är likadant hår, likadant kropp och allting. Men titta då! Tänker jag och han i hennes säng ikväll. Ska ni kolla eller? Visst är detta likt? Det är ju typ tvillingar, eller hur? Jävla galen alltså. Varför var du inte här förra lektionen? Men jag var sjuk så jag kunde inte komma. Men vad var det nu? Hur är det med dig? Thank you.